Eksjö finns omnämnd som tingplats redan på 1300-talet. På den tiden kallades platsen för Eckesjö. I Eksjö löpte vägarna mellan biskopsätena Linköping i norr och Växjö och Kalmar i söder samman med vägen från Västergötland mot Östersjökusten. Platsen blev en naturlig samlingsplats för handel och tingsförrättningar. Staden fick sina stadsprivilegier år 1403 av Erik av Pommern. Det medeltida Eksjö låg cirka 500 meter sydväst om den nuvarande stadskärnan. Som stan betraktat var den förmodligen av oansenlig storlek, sannolikt bara en liten bondby. Det nordiska sjukvårdskriget 1563-1570 innebar den första katastrofen för Eksjö stad. I samband med den danske fältherren Daniel Rantzaus fälttåg brände staden ner av befolkningen år 1568. Samma år skickade Erik den 14 ett brev till sin slottsbyggare i Vadstena, flamländaren Arild de Roy, där han befallde att skyndsamt bege sig till Eksjö. Där stakade han ut hur den nya staden skulle byggas, och på Johan den tredje befallning flyttades staden till den ås där stads- och sockerkyrkan var belägen sedan medeltiden. År 1856 inträffade en ny katastrof i staden. Stadsdelen söder om kyrkan brinner ner nästan helt efter att en silversmedja vid Stora torget fattat eld mitt i natten. Den norra stadsdelen räddades efter att befolkningen gjort en brandgata genom att riva bort hälften av ett hus. Byggnaden kallades därefter för Halvan. År 1857 upprättades en ny stadsplan. Det blev en stadsplan som gick efter den tidens tankar om stadsplanering. Ljus och luft samt betoning på brandsäkerhet och hygien. De olika stadsplanerna har gjort att det är en tydlig skillnad mellan de olika tidsepokerna i stadsbilden. Gamla stan i Eksjö tilldelades 1997 Europa Nostras diplom för utomordentlig renovering av den betydelsefulla samlingen av äldre trähusbebyggelse som har givit nytt liv till den gamla stadskärnan. Stora torget förenar idag två tidsepoker, den senmedeltida mot norr och den nyklassicistiska mot söder.